Varmt välkomna allihop. Kul att ni ville delta på det här webbinariet om behovsdriven AI-utveckling. Jag ska dela min skärm också. Det är rätt. Sådär. Kolla. Ja. Jag tänker att det kommer säkert dyka upp massa frågor och massa kloka inlägg och sådär. Så om ni undrar något eller om ni vill addera någonting så skriv i chatten. Och så tänker jag att jag tjatar på lite här och sen så tar vi upp lite frågor på slutet. Som vanligt. Jag ska se om jag kan kolla. Expedition Mondial, jättekort. Vi är en tjänstedesignbyrå. Så vi hjälper våra uppdragsgivare att förstå komplexa problem och förstå människor och förstå ekosystem. Och sen försöka komma fram till lösningar. Det kan vara allt ifrån nya strategier för att få till någon förflyttning till konkreta tjänster eller nya erbjudanden och sådär. Och vi har jobbat mycket inom kollektivtrafik, väldigt mycket inom offentlig sektor och också privat industri. Så det är en blandning. Men det roliga är att vi ser så mycket likheter mellan olika industrier så vi kan gifta ihop vår kunskap och stötta tvärs industrier då. Och idag ska vi prata om AI och vi är ju ingen AI-byrå, men vi, liksom säkert många av er, har också stött på det här med AI. Det är ju det nya svarta som ska lösa allt här i världen. Jag vet att det här är en kub aluminium. Jag tänkte bara få er att reagera. Och AI då, det kan ju vara så mycket som vi nämnde innan då. Det är kanske först man tänker på ChatGPT, för det är väl det man själv som privatperson råkar ut för eller testar och använder. Men det kan ju vara så mycket mer. Det är inte alla AI-tjänster eller machine learning lösningar som överhuvudtaget har ett gränssnitt mot mig som kund eller medarbetarna eller så, utan det är saker som automatiseras eller görs bakom kulisserna för att göra saker och ting smidigare eller effektivare. Och vad har AI med vårt arbete att göra? Jo, vi såklart som många andra har ju börjat leka runt själva. Hur kan vi använda AI för att göra vårt arbete bättre eller snabbare eller roligare? Men sen så jobbar vi ju väldigt mycket med våra uppdragsgivare som också sitter och funderar på hur ska vi tackla AI-frågan eller kan vi använda AI inom vår organisation för att förbättra på något sätt. Så vi har hjälpt våra kunder med allt ifrån att ta fram strategier för AI och ramverk för att förstå vad AI ska tackla för problem, till att faktiskt utveckla och testa och prototypa och implementera AI-lösningar i organisationer. Och det gör vi ofta tillsammans med experter på AI då, medan vår expertis är ju att förstå systemet och förstå kundens behov och också hjälpa till med den här förändringen och förflyttningen. Ja, lite exempel, jag kan inte gå in i detalj för allt är väldigt hemligt, men här till exempel har vi hjälpt till att ta fram en slags utvecklingstrappa för en viss AI-lösning. Det är väldigt lätt att man tänker på den här visionära framtidslösningen, men i det här fallet kunde vi utifrån insikter om organisationens behov egentligen spjälka upp det här. Vilka funktioner är viktigast att vi bygger nu och som kanske är ganska enkla att bygga? Och hur kan vi då vidareutveckla den här AI-lösningen till mer avancerad och kanske i slutändan någon slags AI-powered control room. Vi har också jobbat med att egentligen spjälka upp då, vad är det för värden AI kan leverera eller vad är det för områden vi vill att AI ska hjälpa till inom? Och det här är egentligen för ett stort svenskt telekombolag som vi har tittat på deras mjukvaruutvecklingsprocess. Och istället för att börja då med AI så har vi försökt kategorisera vad har vi för utmaningar idag eller vad finns det för möjligheter från utvecklarnas sida och också från processsidan.
där AI kanske skulle kunna hjälpa till. Så vi då definierat vad de här olika utvecklingsområdena innebär och vad det är man vill ha löst egentligen. Och sen så kan man använda det här ramverket då för att egentligen kategorisera olika AI-initiativ och mappa in dem och se vad är det vi jobbar med och vad jobbar vi inte med. Och också säkerställa att de här AI-lösningarna faktiskt löser rätt utmaningar. Det är ganska lätt att man blir blind i den här AI-utvecklingen. Och sen har vi också, här är ett exempel på en prototyp som vi har tagit fram. Återigen, tillsammans med jätteduktiga data scientists, folk som kan bygga AI-modeller och AI-lösningar. Och det här var ett sätt att prototypa en funktion att analysera kvalitativ data egentligen och försöka visualisera vad ser vi för mönster. Det är inte bara visa en etta eller en nolla utan försöka förkroppsliga den här fritextdatan och visa vad har vi för gemensamma nämnare, vad ser vi för kluster eller heatmaps eller ja, områden där vi kanske bör jobba lite mer. Så varje färg här på prickarna är vad ska jag säga, ett fokusområde som vi har undersökt. Och så kan man då se att vissa av de här hör ihop. Vad har vi då upplevt under alla våra projekt och det vi har gjort inom AI när vi har stöttat våra kunder? Vi ser några återkommande teman eller trender som ibland ställer till det lite i AI-utvecklingen. Hoppa hit. Den första är egentligen AI-förälskelsen, det vill säga AI blir självändamålet och det är så himla häftigt om man vill applicera det här på allt. Men den här förälskelsen kan ibland ställa till det lite, att man kanske inte ställer de här kritiska frågorna. Är det verkligen AI som ska lösa det här eller kan vi göra det på ett bättre sätt eller ett smartare sätt? Och vi ser också motsatsen egentligen, där folk kanske är lite rädda för AI. Vågar vi satsa på AI? Och det kan också hindra utvecklingen såklart. Så ett annat tema, det ganska ofta finns det lite så här otydligt syfte. Om vi då har den här AI-förälskelsen så kanske AI i sig är syftet. Vi ska satsa på AI, vi ska ha AI. Men man kanske inte riktigt har definierat vilket värde är det vi vill bygga med AI. Vad är det vi vill lösa för problem? Vad är viktigast att vi satsar på inom organisationen? Vad är våra största problem där AI kanske kan vara en del av lösningen? Detaljstyrningen ser vi ganska ofta också. Där man kanske börjar med att slänga fram alla frågor man måste besvara innan man sätter igång med utvecklingsarbetet. Det kan vara allt ifrån vad är det för AI-modell vi ska ha, vilka risker ser vi, vilken data behövs, vad är det för kvalitet på den datan. Och det blir ofta ganska tekniska diskussioner där man som sagt redan innan man har satt igång egentligen ska veta exakt vad det är man ska bygga eller vad man ska komma fram till. Och vi upplever också att i de här diskussionerna så blir det också lite, det är lätt att man utesluter folk som kanske inte har den tekniska kompetensen men som kanske har väldigt mycket goda insikter eller bra input i projektet ändå. Och sen avsaknaden av helhetssyn. När man väl kommer igång då så blir det fullt fokus på att bygga den här AI-lösningen och se till att den funkar och att den gör tekniskt sett allt det man har sagt åt den att göra och den levererar något slags resultat eller något. Men man glömmer ofta bort hur ska det här egentligen funka i organisationen? Vem ska använda det här? Hur ser vi till att de vet hur man ska använda AI-modellen till exempel? Eller kan jobba vidare med värdet eller med resultatet från AI? Också hur ska vi skala upp det? Man kanske testar en liten pilot någonstans, men för att få ut det fulla värdet av
AIns styrka, så kanske man måste skala upp det i organisationen. Och sen sätts det ofta orimliga visioner, att man börjar spåna och man går på AI-webbinarium som det här kanske och får massa inspiration och exempel på hur Amazon har gjort och hur Google gör etc. etc. Och sen så sätter man upp ett väldigt högt mål om hur bra det ska bli när vi har byggt den här ultimata AI-lösningen. Och det här kan vara en besvikelse, för att allt låter ju väldigt bra på pappret och det kan nog bli väldigt bra. Men än så länge så är det ganska svårt att bygga AI-lösningar och de här väldigt komplexa, visionära lösningarna ligger en bit bort. Och de här orimliga visionerna kan också göra att man antingen lägger ner en väldigt stor budget och stor tid och stor risk i att försöka nå det här målet, kanske aldrig når dit, eller att man får svårt att sätta igång, för att det är så otroligt komplext att komma fram. Och som sagt, det är bra att ha visionerna, men även mindre lösningar på vägen kan ju ge ett stort värde för organisationen eller medarbetarna eller kunder. Så vår lösning då, eller det vi har skissat lite på som jag tänker vi ska kika på idag, det är en slags tankemodell eller ett ramverk eller vad ni får döpa det till vad ni vill. Men ett stöd för att säkerställa en behovsdriven AI-utveckling så att man inte går vilse i teknologin eller den här detaljstyrningen eller fastnar i de här orimliga visionerna. Och vad tänker du då att det här ramverket ska stötta med? Men dels är det ju samsyn, att man pratar ju ofta om, tror man samma saker, eller man tror att man har samsyn, men man kanske har lite olika perspektiv och visioner på det man diskuterar. Särskilt om det blir tekniska diskussioner så kan man sitta i otroligt långa möten och prata detaljer och i slutändan komma fram till att man faktiskt inte har förstått grundfrågan, eller man kanske har pratat om lite olika saker. Så vi tror det här ramverket kan hjälpa till med samsyn. Vi tänker också att det kan fungera som en slags sorteringslåda, att alla de här frågorna om risker och vilken AI-modell eller algoritm ska vi ha, eller vilken data behöver vi, och vilken har vi och vilken kvalitet är det på den datan. Allt det här är jätteviktiga frågor, men man kanske ska portionera ut det lite och ställa de frågorna över tid. I början kanske vissa frågor är viktiga att besvara. Och lite senare i det här AI-initiativet så kan man egentligen bygga vidare och ta och svara på andra frågor. Så vi tänker oss att man kan sortera det här utifrån varför och varför ska vi ha AI? Vad för AI är det egentligen? Hur ska vi bygga? Och sen vad händer efter det? Och sen tror vi, tycker vi att det här ramverket eller tankemodellen kan fungera lite som en projektplan, att man kan börja planera här och nu, det vi ska göra i närmsta tiden, men ändå ha en slags överblick på, men vad kommer hända sen? Och vad ska vi förbereda för inför nästa steg i det här initiativet? Och sen hoppas vi också att det kan vara ett stöd för evolutionen av AI. Man kanske kan börjat bygga någonting, en minimum viable product eller en första version som faktiskt ger värde, men också lyfta blicken och se, men vart är vi på väg och hur har vi brutit ner de här funktionerna eller de här lösningarna över tid så att vi kan sätta igång idag, men bygga vidare för att nå den här visionen. Och här är den, själva tankemodellen. Och jag tänkte jag ska faktiskt hoppa in i muralen här. Jag måste stoppa delning här, jag är inte så teknisk. Låt, jag har hoppat ur mural här. Vi får vänta. Så, nu.
Kolla. Jag hoppas att jag delar. Ja. Så vi tänker oss det här som en tankemodell eller en slags dialogduk, eller vad säger man? En canvas. Och vi har egentligen spjälkat upp den då i fyra delar så att man kan portionera ut lite över tid. Vad är det vi ska besvara för frågor nu? Vad är viktigast där vi står här och nu? Men att man också då kan jobba vidare över tid när man har kommit framåt i initiativet. Vad ska vi utvärdera nu? Vad är det för frågor som är viktiga för att vi ska ta oss vidare? Då tänker jag zoomar in lite här, så kan vi kika lite på den. Så vi tänker första delen, det är egentligen att definiera varför. Varför ska vi ha AI överhuvudtaget? Och försöka skapa någon slags samsyn i projektteamet eller organisationen. Vad har vi för vision? Vad är det vi vill bygga för värde egentligen? Och vad har vi för målbild? Och som sagt, det här är inte ett fulländat eller heltäckande canvas för ett helt projekt. Men vi har liksom lyft ut de här frågorna som vi tycker är viktiga kopplade till AI. För det första, vi tycker att man kan börja diskutera det så här, vision och syfte med AI. Varför gör vi det överhuvudtaget? Vad har vi för förväntan? Är det okej att vi bara testar och leker runt lite för att AI är något vi vill lära oss? Eller måste det bli någonting bra till exempel? Och också vad har vi för fokus på AI? Finns det en speciell tjänst eller produkt eller en speciell del av organisationen vi kanske ska applicera eller vill utforska AI inom? Och i så fall finns det interna eller externa intressenter som bör involveras i det här projektet så att de kan komma med sin expertis eller sina perspektiv. Och sen något annat vi tycker är viktigt, det är ju att försöka sätta fingret på värdeerbjudandet. Vad är det vi vill bygga för värde då? Och vi tycker att det finns fyra aspekter egentligen som man kan diskutera. Sen kanske inte alla de här är relevanta, men då kan man i alla fall säga att men det här struntar vi i, eller det här är inte viktigt för vårt projekt. Medarbetarperspektivet. Är det här något vi gör för medarbetarna för att det ska bli bättre, till exempel? I så fall, hur gör de idag och vilket värde skulle AI kunna ge dem? Är det något vi gör för kunderna eller användarna eller medborgarna? I så fall, vad är det för värde vi vill att AI ska ge dem? Vad har vi för organisationsperspektiv? Vad vill vi uppnå med AI? Är det effektivisering eller besparingar? Eller är det bättre service till samhället? Eller vad kan det vara? Och sen också omvärldsperspektivet, det vill säga samhället eller världen. Finns det något värde vi vill bygga för samhället utanför vår organisation? Är det bättre förtroende för offentlig sektor eller är det ökad demokrati eller minskad miljöpåverkan, vad det nu kan vara. Och som jag nämnde innan, vissa av de här perspektiven kanske inte är relevanta, men då kan man i alla fall definiera det tillsammans. Att, ja, men det här vill vi inte jobba mot. Och sen målbild. Vad har vi för övergripande strategiskt mål med den här AI-satsningen eller det vi vill göra? Finns det några effekter vi tror att AI kan ge övergripande? Så inte i siffror i procenttal, utan snarare det är det här vi vill satsa på. Ja. Om man vill så kan man ju försöka summera de här diskussionerna i en slags brief. Vad är det vi vill testa då? Man kan ju testa och summera det i någon How might we eller något liknande för att liksom sätta fingret på att ja, men det här är syftet och visionen och målet och värdet vi vill bygga med AI. Sen tycker vi att innan man går ut och satsar 200 miljoner på en AI-lösning, då kan man gå ut och testa tidigt lite olika tankar eller idéer. Det vill säga, hur skulle det vara om vi hade en AI som funkar på det här sättet? Och det bör man behöver inte alltid bygga fullvärdiga färdiga AI-modeller, utan det kan man ju testa i diskussioner eller i tänk om-scenarion och liknande.
Så ta det här, gå ut och prova lite tidiga tankar och tillåt dig själv att testa lite galna idéer eller testa lite olika spår för att se hur skulle det här påverka medarbetaren eller kunden eller organisationen. Skulle det här funka? Bra, så att, här blir det lite hemläxa mellan hoppas vi. Nästa del av kanvasen handlar om vad. Så det första vi tycker man ska göra det är att utvärdera vad lärde vi oss då när vi testade de här tidiga AI-idéerna. Vad hände utifrån medarbetarnas perspektiv? Vad fick vi för frågor tillbaka? Vad fick vi för nya insikter? Och utifrån det kanske man ska ha en nykter diskussion. Ska vi fortsätta med AI? Är AI lösning på det här problemet? Eller finns det bättre sätt att tackla det här? Och en annan diskussion som kan vara bra att ha är, ska vi bygga det här själva? Det brukar finnas starka krafter som gärna vill bygga själva internt. Eller finns det något på marknaden vi kan köpa in som kanske förlängningen blir billigare? Man kanske snabbt kommer upp på banan och man behöver inte tampas med förvaltningskostnader internt. Etc. Men tycker man, jo men det är en bra idé och vi vill nog bygga själva eller vi kanske ska utvärdera färdiga lösningar på marknaden. Då tänker vi att man kan börja prata om AI-kravställningen. Vad är det för egenskaper vi vill att AI ska ha? Och där kan man ju också prata om både visionen, drömscenariot, vad ska AI göra? Och vilka funktioner eller egenskaper bör den ha då? Men man kan också bryta ner det till ja, men vad är det viktigaste just nu? Finns det några grundfunktioner som redan idag kommer ge ett värde för oss eller för medarbetarna eller kunderna som vi kan börja bygga? Sen kan vi vidareutveckla. Här kan man också börja prata när man vet vilka egenskaper och vad det är man vill skapa för värde. Vilken AI-modell ska vi välja eller är det olika modeller? Vilken data behöver vi för att ge det här värdet? Har vi den datan? Måste vi komplettera med annan data? Var finns den i så fall? Och vilken kvalitet är det på den datan? Etc. Och sen kan man börja definiera lite mer specifika mål när vi faktiskt vet att ja, men det är den här AI vi vill bygga med de här funktionerna som ska ge det här värdet. Där kan man börja kanske försöka definiera mer mätbara mål som man tror att man kan uppnå eller som man vill jobba mot. Och sen sista delen i Canvas 2, det är lite mer förutsättningar för ett koncepttest. Vilka resurser behöver vi för att bygga det här eller för att ta in ett externt verktyg och testa? Och vad ser vi för risker? Det kan vara allt från GDPR till datahantering, om man har känslig data, var hamnar det i den datan? Och vem har tillgång till den och hur kommer den användas utanför vår organisation? Etc. Sen tänker vi att då får man väl bygga ett AI-koncept, en proof of concept eller en första version att faktiskt testa på riktigt. Som de första testerna här borta, tidiga AI-idéer, det kanske är pappersidéer eller väldigt skissiga modeller etc. Så här börjar man faktiskt bygga något som kanske funkar eller en del av den här AI-lösningen kanske funkar. Man kan testa den i organisationen. Tredje kanvasen då kallar vi för hur. Och det första man får vi göra det är väl att utvärdera hur de här AI-testerna gick. Vad lärde vi oss? Funkade det så som vi tänkte? Hur påverkade det medarbetarna, kunderna, omvärlden? Var det något som inte funkade? Också det resultat vi fick ut från AI-lösningen. Vad var kvaliteten på den? Det är ganska lätt att man blir imponerad över att man får ut till exempel med en large language model eller ChatGPT och liknande. Att man fort får ett svar, men att rannsaka, men var det här ett bra svar eller var det bara ett snabbt svar? Och sen diskutera, är AI fortfarande en bra idé? Ska vi fortsätta överhuvudtaget? Eller ska vi fortsätta med en viss del? Eller ska vi lägga ner? Och sen tänker vi att man får väl justera AI-lösningen utifrån lärdomarna. Vilka justeringar ska vi göra?
kan vi förbättra kvaliteten till exempel på ANs resultat. Och så kan vi ringa in områden som vi kanske måste undersöka mer, där vi inte riktigt vet hur vi ska göra eller där vi behöver mer data eller information. Och sen får man då diskutera om man går vidare och har justerat eller vill justera. Hur ska vi börja implementera det här? För nu kanske vi har testat det med en liten fokusgrupp i en del av organisationen. Men för att få ut fulla värdet av AI-lösningen så kanske man måste börja implementera det bredare inom organisationen. Vilka kompetenser behöver vi för att implementera? Tid och budget? Kan vi göra en plan för implementeringen? Vilka bör involveras för att det här ska hända till exempel? Och sen bör man väl räkna ut ett business case också. Ja, men utifrån den modellen vi har och det vi tänker justera. Vad tror vi att vad är värdet för organisationen? Når vi de målen vi har satt upp? Och också vad är de övergripande kostnaderna för att kanske bygga då, implementera och förvalta det här? Alternativt om man köper in något, vad kostar det över tid? Ja, och sen får man väl enkelt sagt implementera och skala upp det här då. Sista canvasen, och som sagt, det här får ni gärna bygga vidare på eller ni kan justera det utifrån era behov och hur ni tänker. Men det är egentligen att diskutera sen. Vad händer sen då om man har implementerat och skalat upp? Så man får väl utvärdera. Vad händer nu när vi implementerade? Lärde vi oss nya saker utifrån testgruppen från den tidiga modellen vi testade och den här större gruppen när vi har skalat upp det. Vad händer då? Vad är det vi måste skruva i? Vad är det vi måste förklara tydligare? Eller vad måste vi ge kunderna eller användarna till exempel för förutsättningar för att göra det här bättre? Man får utvärdera effekten när man kan börja mäta. Nådde vi de här målen vi satte upp? Hittar vi andra värden eller effekter som vi inte hade förväntat oss? Ser vi nya potential? Och sen såklart, här är vi inne i någon slags continuous improvement, det vill säga att så här får man hela tiden, som vilka digitala lösningar som helst, hela tiden utvärdera och justera och skruva och göra det bättre. Och här tänker vi att man kanske har byggt den första del av den här AI-lösningen, men man kanske fortfarande har AI-lösning 2.0 och AI-lösning framtidvision kvar. Så kan man också börja diskutera, ska vi vidareutveckla? I så fall vilka funktioner eller vad är vår backlog eller vår önskelista av saker som AI ska göra? Ska vi vidareutveckla? Och också vilka resurser behöver vi för att bygga vidare då och lägga till de här funktionerna eller ta oss framåt i den här utvecklingen. Och såklart business case, kostnad, värde. Så tänker vi. Och som sagt, för oss så funkar den bra i de diskussioner vi har som en slags modell för att samla frågorna som är viktiga, men också att portionera ut dem lite över tid. Så att man faktiskt kan säkerställa att man kan testa idéer tidigt. Man behöver inte fastna vid en lösning från första mötet, utan vi kan testa lite olika spår. Och sen säkerställa att vi faktiskt bygger en AI-lösning eller AI-funktioner som ger värde och som vi sedan kan skala upp och bygga vidare på. Det var det. Jag hoppas att ni har massa frågor eller kanske kommentarer eller saker ni kanske tycker att man kan addera eller som saknas eller erfarenhet från egna AI-projekt. Jag tänker vi kolla lite här i chatten om det kommit in några frågor. Annars får ni ställa frågan nu. Jag kan ställa en fråga till mig själv kanske. Vad ser ni för brister med det här ramverket? Ja, Erik. Inga alls faktiskt. Nej. Men skämt åsido, som sagt, se det som en tankemodell. Och som sagt, utifrån er organisations förutsättningar och hur ni driver och utvecklar projekt och innovationsdrivna innovationsprojekt så
kanske man får addera saker där och det kanske saknas saker som vi tycker är viktiga. Lägg till det då. Kolla, nu kommer det in. Slipper jag svamla här för mig själv. Ja, detta funkar egentligen för alla IT-projekt, i alla fall med mycket osäkerhet, vilket är bra, tänker jag. Ja, och Björn, du har säkert sett igenom den här modellen, att egentligen så bygger den här canvasen på en slags triple diamond, vad ska jag säga, modell, där vi tidigt säkerställer att vi vet vad vi vill göra eller varför vi gör det här. Att vi tillåts att testa och utvärdera och definiera egentligen vad är viktigast. Och sen att vi kan bygga och implementera och bygga vidare. Så att det är inte så att vi har hittat på något helt nytt, utan vi har egentligen lagt de här frågeområdena utifrån en trippeldiamant. Bra exempel på införda AI på kommuner. Jag är osäker. Jag kan nästan vända frågan tillbaka ut i chatten om ni har bra exempel. Jag har faktiskt inte jobbat med AI på kommuner. Däremot så pratade jag med en man som jobbade med AI inom Domstolsverket. Oj, det där. Hallå? Hoppas att det dök upp någon adblock där. Förlåt, inom Domstolsverket som har utvecklat en AI för att egentligen hitta domar och kunna filtrera på domar för att egentligen få fram praxis, få fram, vad ska jag säga, snitt, straff för vissa brott etc. Och den byggde också på en språkmodell egentligen, så att man behövde liksom inte tagga de här domarna, utan AI kunde titta på vad som egentligen stod i dokumenten och förstå, och dessutom förstå då frågan som ställdes från användaren till exempel. Men det var ett exempel från offentlig sektor, men inte specifikt från kommuner. Vad är den största utmaningen i genomförandet med våra kunder? Ja, men hur ska jag formulera det här? Det finns massa utmaningar i egentligen alla innovationsprojekt eller IT-projekt, men en tycker jag ändå är från min och våra erfarenheter, det här AI-vurmen, att man kanske har beslutat i organisationen att man ska jobba med AI och sen finns det några som är väldigt drivna och nyfikna och tycker att AI är det bästa i världen. Och det är ju superhäftigt med AI, men man kanske börjar då med AI-modellen och tekniken istället för att backa tillbaks och titta på, ja, men, som organisation, vad har vi för mål? Vad har vi för strategiska planer? Och hur kan vi liksom hänga upp de här AI-lösningarna eller AI-initiativen, koncepten, så att vi faktiskt hjälps åt och möter de här övergripande målen. Och ett annat problem är ju att när det blir en AI-iver i företaget så startas det tusentals, det beror på hur stor organisation man jobbar med, men väldigt många AI-initiativ på gräsrotsnivå. Och det finns en otrolig innovationskraft och ett otroligt driv som är fantastiskt att se. Men det kan bli lite yvigt, liksom att flera jobbar på samma typ av lösning eller möta samma behov utan att veta om varandra till exempel. Eller man kanske jobbar med samma typer av AI-lösningar inom flera delar i organisationen, men man har ju liksom inte den här överblicken. Så det kan ju också vara en utmaning att skapa det. Ja, det gäller att man har en bra samsyn på sina mål och vad AI kan göra i organisationen. Ja, bra. Bra tankemodell. Har du testat upplägget med någon AI? Ah, du tänker att vi har kört det här med, nej, vi vill inte dela med oss med våra hemliga tankar med AI. Nej, det har vi faktiskt inte. Sen brukar jag använda ChatGPT då som bollplank ofta.
Man kanske har tankar, idéer, man kanske har skissat fram någonting och sen så slänger man in en fråga eller man får lite input från ChatGPT och man kanske får lite nya områden. Så när jag tog fram den här modellen eller när vi jobbar fram den så jobbar vi ganska mycket på att samla de här frågorna. Men sen så kan man ju såklart bolla dem med ChatGPT till exempel. Eller be ChatGPT och samla de här frågorna och föreslå teman som de passar under. Sådär. Hur funkar AI när det gäller sekretess och GDPR hos socialtjänst? Ingen aning ska jag säga. Men Stina, det är en jätteviktig fråga och speciellt om man då jobbar inom offentlig sektor. Hur hanterar vi våra medborgares uppgifter? Vad händer om vi laddar upp det här? Var hamnar den här datan? Etc. Och så där får man väl nästan ta in. Jag är helt säker på att det jobbar massa jurister på just det här. Och jag vet vissa eller många AI-modeller, då kanske datan hamnar, till exempel ChatGPT, då hamnar ju datan någon annanstans. Och det man matar in i ChatGPT kanske AI-modellens, den informationen, inte direkt ord för ord, men datan och kunskapen man matar in i AI-modellen kan ju användas för någon annan organisation eller någon annan kund till den här ChatGPT till exempel. Så att, jag vet inte hur det funkar i detalj, men det är en jätteviktig fråga som måste redas ut. Men som sagt, man behöver inte börja med det i första steget. Vad gäller, hur ska vi jobba med sekretess och GDPR? Utan det kan man ju ta när man har börjat utvärdera vad är det vi egentligen vill göra och vilken data behöver vi i så fall dela och får vi dela den? EP, du kom precis in i mötet och missade er genomgång. Vi kommer att dela en inspelning så att du får spola tillbaka sen. Hur går man tillväga för att övertyga beställare internt att hela processen behövs? Ja, man får väl vara karismatisk, tänker jag. Nej, men, ja, jag tänker och hoppas att bara att visa att det finns kanske lite olika steg i den här processen, att kanske visualisera det, om man nu använder den här tankemodellen eller på ett annat sätt, och egentligen rationellt försöker förklara att ja, men, vi kanske ska börja med att definiera vad det är vi vill innan vi hoppar på AI-modellen. Det kan vara ett bra första steg. Och sen tänker jag att det är också ett sätt att portionera ut riskerna om man till exempel har en beställare som är lite orolig för det här eller som kanske mer tänker på risk. Att, ja, men, om vi börjar att testa lite tidigt så kan vi under processens gång egentligen definiera vad är det vi vill göra, men också vad finns det för risker eller vad måste vi hantera då? Så Ulf, jag tänker man kan väl börja med att visa kanske en struktur för hur man kan gå tillväga. Dennis, du delade nog en AI-lösning från Lidingö, tänker jag. Tack snälla. Och Jenny, du har också frågat lite om informationssäkerhet. Ja, vad är skillnaden mellan AI och det som publiceras på webben i övrigt? Ja, återigen, jag skulle nog prata med en jurist eller någon som kan det här bättre. Men jag tänker, publik data är ju publik, så den kanske inte är så känslig att använda sig av. Medan det finns ju mycket data som kanske inte är publik. Sen kan man ju också tänka så här att om man bygger en AI-lösning, nu tänker jag att det kanske finns en medarbetare någonstans och en kund eller en medborgare eller en användare någonstans. Så att, det är inte alltid AI behöver speglas ut mot samhället eller mot kunden eller medborgaren, utan väldigt många AI-lösningar kanske kan stötta medarbetarna. Kanske information som de redan har tillgång till. Och det är inget problem GDPR-mässigt, för att de har access och de har tillåtelse att titta på det här. Så då kan man ju bygga en AI som egentligen bara jobbar
internt och stöttar medarbetaren att göra ett bättre jobb eller snabbare jobb eller ge bättre service eller snabbare förstå vad han eller hon ska göra i det här ärendet till exempel. Så det är inte allting som måste speglas ut publikt, utan man kan ju också tänka internt utifrån det vi redan har och det medarbetaren till exempel redan har tillgång till. Hur kan AI stötta? Katrineholm har skapat en dygnet runt öppet lärare med AI. Ja, spännande. Vi får googla. Ja, och sen så Uppsala kommun. Jag tror att några av er när ni svarar och chattar här, ni skriver bara till värdar och paneldeltagare. Så att om ni skriver något i chatten så klicka på alla. En liten blå ruta och byt paneldeltagare till alla så delar vi i hela chatten. Men vi kan försöka, jag säger till Sara och Karin här, mina kollegor i bakgrunden, om ni kopierar de förslag och länkar som har kommit till oss värdar och paneldeltagare och lägger ut i chatten så kommer alla åt dem. Har redan märkt att definitionen av AI slirar i diskussioner. Jag antar att modellen egentligen klarar att hantera om det är ett bra varför, men lösningen faktiskt inte är AI. Ja, jättebra input om jag tolkar dig rätt. I många fall så är kanske inte lösningen AI. Jag visade tidigare den här software development-processen som vi mappat upp och försökt då definiera utmaningar för utvecklare, alltså de som sitter och kodar, men också produktionsutmaningar eller flaskhalsar. Och vissa av de här utmaningarna är säkert jättebra att lösa med AI, men inte alla. Vissa kanske handlar mer om tydligare kommunikation eller ett annat mandat för developers att ta vissa beslut eller bättre koordination mellan två olika team som jobbar. Så allt är ju inte tvunget AI-lösningar. Sen ska man också säga att ibland kanske AI kan vara en komponent, en jätteviktig komponent att lösa en del av en utmaning. Men det kanske också måste till en ny process eller en ny rutin eller ett nytt beslutsforum. Så AI kanske inte alltid är hela lösningen. Jättebra input. Dennis, du delar också något. Just den här Katrineholm-grejen. Tack snälla. Andreas, just nu används både chatbot och olika automatiseringslösningar i flera system. Vad är din syn på hur AI kommer att skilja sig och ha för fördelar mot detta? Ja, många så här chatbotar bygger ju på en AI-motor i bakgrunden. Och sen vad som är AI, vad som är machine learning etc. Det kan man prata länge om och jag är ingen expert. Men AI, många av de AI-lösningar vi använder idag, de är tränade på kanske generell data. Till exempel ChatGPT. ChatGPT förstår ju generellt sett hur människor pratar och hur världen funkar och sådär. Medan om man ska använda dem inom en specifik miljö, till exempel Domstolsverket eller ett företag som har ett visst språk och ett visst system man till exempel utvecklar eller sådär, så handlar det också om att lära AI vårt område, vårt kontext, det vi tycker är viktigt. Så många av de här generella AI-lösningarna måste man ju faktiskt vidareutveckla för att förstå mitt kontext. Och jag tänker de här chattbottarna är ju ofta ganska dumma. Men över tid när de har tränats så kanske de blir vassare att förstå den som chattar och också vad de vill och vad som finns kanske i systemet som man kan dela eller hur man kan stötta på ett bättre sätt. Jag vet inte om det var svar, men jag gick igång där. Lina, AI används ofta för att skapa olika beslutsstöd. Har ni jobbat med sådana projekt? Och i så fall, vad har ni för erfarenhet kring AI-människa-samarbetet och vilka möjligheter och utmaningar har ni stött på? Ja, absolut, beslutsstöd och det finns massa utmaningar. Första är att
AI kan ju göra så himla mycket. Så ofta, eller vår erfarenhet är att man kanske ber AI att göra allt, medan att man kanske då inte har definierat från beslutsstöd, till exempel en handläggares perspektiv eller medarbetarens perspektiv. Vad är viktigast att jag får stöd med här? Och andra grejen med beslutsstöd, det är ju att i de fall det jag har haft erfarenhet av i alla fall, det är ju att man kanske har mängder med information som man måste summera på något sätt, för att det tar för lång tid för en människa att sätta sig in i, både hitta och sen sätta sig in i. Och då ber man ofta AI att summera eller liksom dra slutsatser kring väldigt mycket information och dokument och kunskap från olika källor. Och risken är, eller det som händer ibland, är ju att det faktiskt inte stämmer. Vi testade och byggde en AI-lösning som skulle då summera diskussioner, digitala mötesdiskussioner. Så egentligen transkribera ett möte som det här och sen summera, analysera vad som sades och vem som sa vad och sen summera. Och så testade vi det på ett webbinarium som vi höll internt hos den här kunden, så vi visste väldigt väl vad det här handlar om. Så fick vi analysen och summeringen av det här webbinariet vi höll. Och det var ganska bra, men så var det en punkt som kom tillbaka. Det var så här, vi måste säkerställa att vi kan skicka utvecklare till rymden. Och den återkom flera gånger, den här summeringen, och vi pratade inte alls om hur vi skulle skicka utvecklare till rymden. Så en utmaning är ju det att man kanske blir tacksam och glad för att någon har sammanställt all den här datan som ett beslutsunderlag, men man måste som människa, än så länge i alla fall, i slutändan faktiskt själv säkerställa att det här stämmer. Och det tar ju också tid. Ja, finns det möjlighet att få bilder på modellen? Vi tänker så här, vi delar gärna modellen, men då får ni höra av er, så kan vi sätta ett kort möte där vi går igenom den tillsammans lite mer i detalj och kanske pratar. Vi kan börja fylla i den här utifrån din organisations förutsättningar eller där ni står. Och så klart får ni modellen. Men hör av er i så fall. Alternativt så kan ni ta fram smörpapper nu. Så kan ni kalkera av skärmen och sen får ni fotografera det och digitalisera. Tanke om modellen. Finns det risk att modellen blir linjär? Det känns som att dialogerna runt frågorna skapar iterationer som gör att frågorna behöver tas om. Jättebra fråga, Carl. Ja, det finns nog risk att den, eller risk, den är ju väldigt linjär i sitt uttryck. Och det är ju inte så här enkelt. Man kan nog rita in massa iterationsloopar fram och tillbaka och pilar. Men då kanske det blir väldigt svårt att hantera modellen. Men vi tänker oss att det är de här utvärderingar av tester till exempel. Här har man ju massa lärdomar, vad som funkar, vad som inte funkar, vad det dök upp för nya frågor som man kanske inte hade förväntat sig som man ska undersöka. Så här finns det ju definitivt massa feedbackloopar till föregående diskussion. Och likadant när man utvärderar till exempel ett AI-koncept. Här finns det definitivt massa feedbackloopar eller iterationer tillbaks för att ytterligare undersöka saker eller definiera, eller man kanske till och med går tillbaks och definierar målbilden från början för att man har upptäckt någonting. Så det är inte så enkelt som här, men det är ett försök att komma igång i alla fall. Jag ser att jag babblar på här och det är massa frågor kvar. Jag tänker jag tar någon fråga till här. Ja, det här var, jag ser inte vem det är som har, någon säger i alla fall, ett tips om ni är att titta på den kommunala AI-förordningen. Det finns en hel del ganska tydliga riktlinjer kring beslutsfattande. Där kanske också finns riktlinjer för GDPR och risker och säkerhet. Ni får kika. Ja, Linn, jag tar sista frågan, tyvärr.
AI-utvecklingen går så otroligt snabbt med nya och förbättrade tjänster som kommer. Är det en utmaning i projektet? Tänker att arbetet, främst hur, riskerar att bli inaktuellt. Hur hanterar ni det i projektet? Också väldigt bra fråga. Vi tänker att ja, AI utvecklas enormt fort och det som är lite halvknackigt idag kanske är superbra om 6 månader eller ett år, själva teknologin och så. Däremot så tänker vi att värdeerbjudandet och kravställningen eller funktionerna och värdet man vill bygga, de lever nog längre. Det har nog ett längre bäst före-datum än själva AI-teknologin. Så där får man väl vara lite musikalisk, tänker jag. Att man bygger någonting. Man kanske ser att det finns bättre lösningar. Man kanske kan byta AI-modell eller uppgradera eller någonting. Men just kravställningen kanske och värdet man vill bygga kanske är konstant eller i alla fall lever över tid. Jag hoppas att det var någon slags svar på din fråga. Vi gör så här. Tack snälla för ert engagemang. Alla visar frågor. Jag vet inte om jag kunde svara på dem, men jag gav något svar i alla fall. Om ni vill ha den här modellen, som sagt, så delar vi den gärna. Hör av er till mig eller någon av mina kollegor, så kan vi ta ett kort möte och kika på den tillsammans och förklara lite hur vi tänker och också kanske exemplifiera med din organisation och era utmaningar. Jag vill flagga. Vi har norra Europas bästa service design-utbildning, digital. Vill ni lära er mer om behovsdrivet arbetssätt, tjänstedesign, hur man kan jobba iterativt för att lösa komplexa problem, så hör av dig till Felicia, min kollega. De har byggt den här eminenta webbutbildningen. Ja, och sen för er som är intresserade av AI inom offentlig sektor så planerar vi att hålla ett paneldiskussion om några veckor på just det här ämnet, där vi har bjudit in experter inom branschen, folk som kan offentlig sektor och AI att diskutera det här. Och där kanske man kan få svar på de här GDPR-frågorna till exempel. Tack snälla för att ni ringde in och hoppas att ni får en bra torsdag. Ha det fint. Hej!